Hej och välkomna till Moderna Museet i Stockholm. Vi sänder ju live på torsdagar, varannan torsdag klockan 12. Och vi står i vår samling och i en utställning som har gjorts av verk från 1980-tal som heter Sömlösa nätter, 1980-talet i vår samling. Och därför ser det lite mörkt här inne, lite spännande också i form hur det presenteras. Och idag så är det min kollega Nina som ska visa ett verk av Cindy Sherman. Och har ni frågor till Nina om konsten så ställ dem i kommentarsfältet så för jag dem vidare till Nina. Så varsågod, Nina. Ja, hej och hjärtligt välkomna till Moderna Museet idag. Jag ska visa ett konstverk som vi har här i vår samling, som gjordes 1985 av den amerikanska konstnären Cindy Sherman. Och jag tänkte faktiskt att vi börjar med att titta på det här konstverket och sedan kommer jag att lite kort presentera vem Cindy Sherman är. Så allra först, här i den här, på den här mörkblå väggen hänger konstverket som är ett fotografi. Cindy Sherman jobbar i mitten av 80-talet med ett tema som har gått under namnet då Fairy Tales, sagor på svenska, där hon precis som i sin genombrottstematik där hon tittar på filmer av bland annat Antonioni, italiensk filmregissör och Ingmar Bergman och förhåller sig till dem. Så på samma sätt som hon väldigt löst förhåller sig och inte vill att vi ska snäva in i och tänka vilken film är det? Är det Persona av Ingmar Bergman nu eller är det någon annan film som vi känner till av Antonioni? På samma sätt tänker hon här med, det här temat. Vi ska inte sitta och fundera över om det är en saga av bröderna Grimm som vi ser gestaltad här. Ändå kan inte jag låta bli att jag just i det här fotot, i det här konstverket, faktiskt ser bröderna Grimms sagor. Och vi ser en slags en man som verkar vara uppkastad närmast på en stenstrand. Börjar man titta mer noggrant, det tar ju ett tag här, det är ganska mörkt i bilden. Vi ser skuggor bakom mannens huvud och efter en stund så uppmärksammar vi kanske att den här mannen verkar vara halshuggen. Det finns som ett brott här mellan huvudet och det som vi uppfattar som kroppen som ligger här. Och börjar man titta mer noggrant in i ansiktet här så ser vi att blicken är tom, stirrande, uttryckslös skulle jag närmast säga. Vi ser också att munnen är lite halvöppen, vi ser tänderna som glänser lite där under och hela ansiktet känns ganska vått och fuktigt faktiskt. Bredvid ögonen så ser vi någon form av någon slags nästan som vad säger man? Nu tappar jag det här. Är det en sån utväxt? Ja, någon slags skada eller någon slags knölar i ansiktet som ser märkliga ut som någon sjukdom. Kanske tänker man på pesten eller någonting sånt. Blicken är som sagt uttryckslös. Vi ser att skägget är väldigt liksom lite ovårdat helt enkelt. Så börjar man titta närmare också kanske på händerna som finns placerade där och även där. Så framförallt här ser man att naglarna är väldigt skitiga. Och ja, det verkar vara någonting otäckt som har föregått den här stunden. En otäck händelse med någon form av halshuggning. Vi ser inte något blod överhuvudtaget här. Men helt uppenbart en död människa som ligger här. Och jag tänker med en man då på grund av skägget här som är väldigt noggrant gjort. Färgerna är nästan, ja de går, de här skuggningarna, särskilt nu mot den här blå väggen blir intressant för de känns en aning blåaktiga faktiskt. Så den är otroligt, ett otroligt välgjort fotografi.
Och det är ju en analog, ett analogt fotografi här. Det är ingen, det är alltså ingen digital retuschering eller Photoshop i det här fotografiet. Och här i mitten av 80-talet, då har Cindy Sherman hittat sin form som hon kommer att arbeta med och som hon egentligen fortfarande arbetar med. Men för att ta det då lite från, ja, jag kan ju också nämna att det här är en bild som faktiskt väcker ganska mycket fasa inom oss när vi ser den. Den känns ju fasansfull på många sätt. Det är ju som en mardröm att hamna i en sån situation som människa. Att bli halshuggen och uppslängd på en strand. Ett fruktansvärt brott har begåtts. Såklart. Det är så jag känner när jag ser det här. Men för att ta det lite från början så tänkte jag lite kort berätta vem Cindy Sherman är då. Cindy Sherman, hon föddes i Huntington, Long Island, som är en slags förstad till New York, 1954. Hon har beskrivit sin barndom som ganska ensam. Hon växte upp i en medelklassmiljö. Och här är det intressant för att i USA så kommer ju TV:n mycket tidigare, alldeles i början av 50-talet. Så när man beskriver Cindy Sherman så brukar man tala om att hon tillhör den generation konstnärer som är bland de första som växer upp med TV-mediet. Och i det TV-mediet så innefattade just, det var ju, fanns ju privata filmbolag eller tv-bolag från början i USA, vilket gjorde att man också hade mycket reklam. Vi här i Sverige fick tv mycket senare. Det fanns väldigt få, en enda kanal. Vi hade ju statlig tv, ingen reklam. Så det skiljer sig mycket. Och självklart var det inte så att hon som barn bara satt och såg på tv, men tvn stod på mycket i hennes hem. Det har hon beskrivit själv. Det hon var otroligt intresserad av som barn redan, det var att klä ut sig. Och i hennes hem så fanns en stor kappsäck, gammaldags kappsäck, där hennes mormors kläder var skänkta. Och det var ju liksom damkläder, lite finare i olika material. Och Cindy Sherman, hon älskade att klä ut sig och låtsas vara dam som sprang runt med en hatt på huvudet och tjusig klänning, och ibland gjorde hon det här tillsammans med vänner givetvis. Så det finns faktiskt fotografier av henne när hon just är inne i den leken. Och det här tycker jag är intressant, hur det kommer sen att prägla hennes fortsatta liv och konstnärskap. Hon vill söka sig när hon är lite äldre, 20-årsåldern, till konstskolan i New York. Något som föräldrarna motsätter sig på grund av rädslan för den väldigt tuffa staden. Så hon hamnar istället i en konstskola i Buffalo. Och där kommer hon, som många konststudenter, att börja med att måla. Men hon upplever då att måleriet, det är så, vad ska man säga, det är så taget. Det är så styrt av tidigare manliga föregångare. Och det är väldigt få kvinnliga konstnärer som finns inom måleriet. Så hon bestämmer sig, dels på grund av det kanske, men även på grund av att hon upplever att måleriet tar väldigt lång tid. Det är ett tidsödande medium. Och istället så känner hon att det blir mycket smidigare, enklare att arbeta med en kamera. Och det här börjar hon med alltså redan i slutet av konstskoleperioden, när hon då är 20-årsåldern. Och de bilderna finns att se, de kan man se, eller de fotorna. Och då klär hon upp sig i nästan lite så här komiska roller. Och det intressanta här, det är att hon slutar med måleri, säger jag, men hon har själv nämnt att det hon blir otroligt skicklig på, det blir att sminka sig.
det blir ju också ett slags måleri, fast på den egna kroppen, i det egna ansiktet främst. Där hon då målar olika skuggor, hon kan förminska sin näsa, hon kan förstora den, hon kan göra sig smalare eller bredare i ansiktet och så vidare. Så det här blir ju också ett måleri, och det tycker jag är spännande att tänka sig att även smink kan vara ett måleri faktiskt. Och här, när hon börjar med de här första bilderna, då är det lite mer någon slags performance nästan, kan man känna att hon sysslar med. Sedan så småningom så hon går klart konstskolan, hon flyttar till New York och hon ställer ut och har ett genombrott redan 1980 på ett galleri som hette The Kitchen, som främst fokuserade på fotografi, foton och videoverk. Och där sker hennes genombrott med en serie bilder som har kommit att kallas för Untitled Film Stills, där hon just, som jag nämnde, tittar på äldre film och jobbar i svartvitt hela tiden. Ganska små bilder är det här. Vi har även dem i vår samling, inte i det här rummet dock. Också väldigt spännande bilder. Där så får hon faktiskt hjälp av både sin dåvarande pojkvän och sin pappa med att ta de bilderna. Men det här är något som hon sen kommer att sluta med. Hon kommer att fortsätta att bara arbeta självständigt. Och det är ju det som då blir en sån otrolig fördel för henne, när hon både är framför och bakom kameran. Hon är både objektet och subjektet. Och genom att göra det så tar hon ju så att säga hela kommandot. Hon styr allting själv. Hon är otroligt, som jag nämnde, duktig på att sminka sig. Hon är också noggrann med att leta upp olika attiraljer som hon kan använda. Kläder och peruker. Hon har liksom ett helt lager, nästan som en slags filmstudio-rekvisita skulle man kunna likna det vid. Där hon går och väljer ut. Sedan så har hon själv beskrivit det som att när hon gör sina bilder, som till exempel det här konstverket, då har hon också, då jobbar hon helt själv. Hon har testat, ska jag nämna, det är bra att jag kom på det här, att arbeta med modeller. Då upplever hon att det svåra för henne är att hur ska hon göra instruktionen när hon inte riktigt vet vad hon är ute efter. Så det här mynnar alltid ut då för hennes del, eller har mynnat ut i, att det blir inte så som hon har tänkt sig. Skillnaden då, när hon arbetar med sig själv, är att hon helt enkelt plötsligt, rent intuitivt, känner att nu blev det rätt. Nu har jag fått precis det här uttrycket i ansiktet, och det kan vi ju tänka på när vi ser det här, den här bilden, det här fotografiet, att hon har precis fått det uttryckslösa uttrycket, den tomma blicken, det döda liksom, i sig själv här, som hon var ute efter. Och det visste hon inte innan. På så sätt kan man också se att hon på ett sätt arbetar faktiskt som en målare, en målande konstnär. För det kan precis vara så för någon som målar, att man liksom inte riktigt vet vad man är ute efter. Så jämförelsevis då skulle ju vara att den målande konstnären bad någon annan att uttrycka sitt måleri. Så därav att ha hela processen är otroligt viktig för henne. Hon arbetar då länge analogt, faktiskt ända fram, om jag säger rätt nu, cirka 2010-tal. Då börjar hon arbeta däremot med den digitala tekniken. Så du menar att här, ja, så har hon byggt upp liksom bilden, ja, själv? Så det är hon som ligger här och det är hon, absolut, som... Absolut. Det är hon själv som ligger här. Ja, viktigt att du ställer frågan. Ja. Nej, men det är så det spännande. Är ingen modell här. Och det tycker jag är otroligt intressant, för att jag visar ju också konst här för skolklasser. Och ofta brukar lärarna också säga att ja, idag, du vet, våra elever, de är så bildvana. Och sen så står man och berättar om den här bilden och förklarar då att ja, den vi ser här ser ut att vara en man, men fotot ljuger ju här. Det är inte ett sanningsvittne. Det är Cindy Sherman som ligger här. Det är Cindy Sherman själv. Det är en kvinna som har klätt ut sig. Och många blir väldigt chockade och tror inte att, eller chockade, de blir väldigt förvånade. Trots den här bildvana
generationen då, så märker man att man är inte särskilt van att verkligen gå in i och analysera bilder. Så det är en uppmaning till alla också att komma. Och ingen Photoshop, utan nej, här är det faktiskt den analoga bilden helt och hållet som hon jobbar med. Och som vi kan se här också, väldigt noggrant med. Och ljussättningen är extremt noggrann. Och nästan så att vi skulle kunna säga att hon bygger upp bilden som en målning. Och att hon väldigt tydligt kan sin konsthistoria. Så hon är ju väl insatt i konsthistoria. Ungefär lite senare vid den här tiden, i slutet av 80-talet, då reser hon faktiskt också till Rom i Italien. Hon får ett stipendium. Och då börjar hon göra sina history portraits som är fantastiska, som vi tyvärr inte har i vår samling, vad jag vet, men som vi visade här för några år sedan när vi hade en stor retrospektiv utställning med Cindy Sherman. Och i dem så klär hon ut sig till olika historiska personer. Det är Holbein och det är... Ja, alla möjliga. Ja. Men och det viktigt är då att hon använder sig av en slags, till exempel låtsas bröst i plast och så vidare, när hon representerar Madonnan till exempel i bild. De är fantastiskt roliga, de här bilderna. Så hon har ju också ganska mycket humor. Jag tror att vi har lagt upp en länk här. Så ja. Vi har lagt upp en länk så ni kan se andra verk i vår samling av Cindy Sherman. Jättebra. Och sen också till hennes Instagram. Men det tror jag du kommer till. Ja, nej, jag har inte så jättemycket att säga om det egentligen. Men numera, precis som du nämner här, Helena, så arbetar hon ju då med Instagram. Och man kan följa henne där om man är intresserad, om man har Instagram. Och där jobbar hon ju väldigt digitaliserat med Photoshop. Och personligen kan väl jag tycka att ja, de är lite spännande de här bilderna, men det går ju inte riktigt upp mot det här, tycker jag. För det här är för mig riktigt stor konst och intressant konst. Och ett verk som man också kan sitta eller stå och titta på ganska länge. Men sen vet jag att hon skrev nu på sitt Instagram-konto. Mm. Då skrev hon att, haha, tror ni att jag lägger ut saker som är i mina konstverk här? Just det. Så att hon menar på att det här, hon leker. Ja, hon leker. Mm. Och det är väl också det som är väldigt fint och intressant med henne, tänker jag. Och därför jag också berättade om hennes barndom. Att det är ju så, vad är kärnan i oss? Liksom? Vi är ju samma personer livet ut. Och att behålla det här barnet inom oss är ju viktigt, och det här lusten och upptäcka lusten, glädjen, och att inte stelna så att säga i vårt format. Och där har ju konstnärer såklart en fördel, för en stor del av deras arbete kan man ju uppfatta som en slags lek, särskilt hos konstnärer då som Cindy Sherman. Sen uttrycker hon ju en oerhörd kritik där under 80-talet. Absolut. När AIDS-krisen uppenbar, där hon verkligen går i clinch. Absolut. Med också att man skär ner på stipendier och man har en väldigt hård nackad syn på det konstnärerna. Gör hon. Ja, och självklart, nu vill ju inte hon själv framställa sig som en slags politisk konstnär, men självklart så kan vi se mycket kritik i hennes konstnärskap. Och samhällskritik. Mot samhället. Och jag tänker också alltid på, när jag ser verk av Cindy Sherman, hur viktigt det är med våra kläder, hur vi sminkar oss, våra frisyrer och så vidare, för hur vi uppfattas. Och ibland så har jag tänkt på det där att, ja, vad skulle hända? Och till och med sagt kanske till någon grupp när jag visar Cindy Sherman här. Om jag till exempel blonderar håret, sätter på mig extremt höga klackar och sminkar mig på ett annat sätt, då uppfattar ju alla mig på ett helt annat sätt än så som jag ser ut idag. Och det är klart att det är spännande med utseende och experimentera med det. Och många unga gör ju det idag. Jag kan ju själv tycka att det däremot är väldigt sorgligt med plastikoperationer, och det tror jag inte hon har ägnat sig åt, vad jag vet i alla fall. Så där står hon stadigt. Hon har ju också en bildserie där hon skildrar äldre kvinnor Exakt. Hon jobbar med. Exakt. Att hur den åldrande kvinnan. Ja, och det blir också intressant i förhållande. När hon gör det här konstverket 1985, då är hon ju fortfarande ung.
en ung kvinna. Och som du säger, i slutet här, eller senare delen av sitt liv, så har hon ju arbetat med sig själv då som åldrande. Och hon vågar också experimentera med det, med de delarna. Vi har ju ett fantastiskt porträtt, eller en kvinna i röd klänning som är från The Cloisters, där hon liksom, där har hon jobbat digitalt. Just det. Förstår man med settingen, men den visas inte nu. Men nej, man kan också se den på vår sök i samlingen. Precis. Som vi har lagt ut här. Precis. Inger säger, vad skönt att vara tillbaka i soffan. Ja, vad fint att du är det, Inger. Ja. Ja, jag vet inte om jag ska säga så mycket mer. Nej. Det finns ju såklart otroligt mycket mer att berätta om Cindy Sherman, givetvis. Men jag tänkte väl liksom att trots allt förhålla mig till just hennes fairy tale, som jag tycker är fantastisk bild här. Tankeväckande, intressant, ganska otäck. Men nu vet vi ju att hon ligger inte död här, utan det är inte verklighet. Och det är också viktigt att vi hela tiden tänker på när vi ser foton, att vi är kritiska till den fotografiska bilden. Och man kan väl säga att hon är ju en av de första konstnärer eller fotografer som också ställer ut på till exempel MoMA, på, på museer och visar fotografi som konst. Absolut. Så hon är ju verkligen banbrytande på det sättet. Ja. Och som jag nämnde då, så har hon sitt genombrott på den här The Kitchen. Det galleriet är det väl, där Absolut. Man just visar foto och video som blir stort. Och som också, det kanske jag inte nämnde, men väldigt många kvinnliga konstnärer faktiskt tar sig an. Och kanske just av den anledningen att den målade bilden är så ockuperad av de manliga, stora konstnärerna. Och de går upp i storlek med de här kibakromerna. Det blir lättare också stora här. Stora format och går upp i färg. Liksom, och det är ju först i slutet av 70-talet som det egentligen är möjligt att gå upp i storlek. Mm. Så på så sätt börjar man ju också konkurrera med den målade bilden. Mm. Och det blir också intressant och viktigt. Vi hade ju en utställning med henne här för, jag vet inte, 10 år sedan kanske, lite mer. Untitled Horrors. Mm. Och då var det fint, för då var hon här. Och en av våra värdar hade då, när det kom en besökare och sa, man måste betala, det var entré. Och så sa hon, I work here. Man känner inte igen henne. Ni skulle inte känna igen henne om hon kom gående. Så det, exakt. Nej, hon blev ju stoppad. Hon helt blev enkelt. Stoppad. Och då är ju hela rummet bilder av henne. Men det är ju inte henne, för hon har ju klätt ut sig. Hon är ju inte... Hon går in i andra identiteter, helt enkelt. Vi får en kommentar här från Björn som skriver, denna bild skiljer sig mycket från andra verk jag ser i en samling. Och då tänker han nog på Cindy Sherman, de vi har lagt ut som länk, de här svartvita bilderna. Exakt. Hon vid den här tiden så går hon ju in i ett annat tyngre ämnen, kan man ju säga då, som fairy tales. Så småningom vi en senare 80-talet, då började hon ju också lägga upp bilder som av mögel och väldigt äckliga väldigt saker och starka bilder. Där abjektala, som man säger, det är liksom nästan så det har kräkts ut material. Och sen jobbar hon då med de här propsen, alltså det kan vara delar av mannekängdockor. Dockorna som finns också anknytning till en annan konstnär i vår samling, Hans Bellmer, som tidigt på 20-talet arbetar med dockor. Så som sagt, hon är ju väldigt kunnig i och spjärnar mot Bellmer, ska vi säga. Hon verkligen ger Bellmer en känga i sättet han använder absolut, kvinnan. Absolut. Men vi får tacka så jättemycket. Och det finns fortfarande en chans. Ni kan ställa frågor i efterhand. Så om ni vill, så skriv, så försöker vi svara på dem. Ja. Tack för idag. Tack så mycket.